Jag må leva ut i 100 år. Jag vill ska leva, jag vill ska leva, jag vill ska leva ut i 100 år. Ett fyrfärdigt lever för Melissa. Hon lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Bravo! Hadi kızım. Ska du blåsa? Blås! Hejda! Blå. Det såg Ja, blå. Blå. Melissa. Titta! Titta. Titta. Oj! Kom. Hela. Yay! Hela. Snart börjar det. Ayakla değil kızım elle. Şöyle çek. Ya sağ ol. Allah bize sokmasın bıçağı. Haydi. Dur nasıl geçen böyle mi? Själv. Okej. Haydi. Hadi kızım titta. Melissa. Kolla på henne. Ay hon lyckas. Okej. Ne? Mike yaptım. Jag försöker göra en ansvar.